nytt avsnitt av GON med Fredrik och Bengt. Wow, vilket häftigt intro vi har fått av våra designers på Star Republic. Tack för den. Tack. Ja, Bengt, så hänt i veckan. Jag tycker vi börjar med en kul nyhet från Swish. När vi var lunchade i veckan här i gallerian så betalade ju du. Och då glömde ju att swisha eller att betala dig. Händer oss alla. Ja, men då kan man med betalningsförfrågan i appen Swish nu bara skicka. Hej, kan du swisha mig 79 kronor som du skyllde mig för lunchen? Och bara trycka okej, acceptera. Mm. Så det är ju rätt nice. Då kan man ju säga att hela sms-funktionaliteten flyttar in i appen. Det är enklare för mig också när jag varje dag ska swisha pengar till min son. Bara kan sitta och acceptera betalningarna. Du kan decline också. Ja, som tur är. Som tur är. Annars kan det gå inflation med det där. Okej. Ja, lite varning och spaning på stan då. Vad har hänt här? Ja, men både och tycker jag. Jag gick på Sergelgången och jag tycker jag fick det bekräftat igen det som du och jag sa här tidigare under våren. Att 2020 är året då kontanterna försvann i det svenska samhället. Cash is not king. Nej, nu är det både Lindex och Newbee som har slutat med kontanter med stor information på sina entréer. Och Newbee har dratt ett steget längre och faktiskt säger att man slutar med kontanter för att det är en säkerhetsrisk. Mm, så det är lite varning där också. Ja, lite ironiskt att pendeln har svängt över. För tidigare var det ju internetbetalningar som inte var säkra. Mm. Och nu är det tydligen då kontantbetalningar som är farliga. Oh, wow. Ja, en stor händelse i veckan var annars B2B-seminariet. Vi körde tillsammans med Delaval och Epi. Ja. Fantastiskt bra, det var tresiffrigt i antalet. Verkligen, fullsatt skulle man kunna säga. Ja, fullsatt kan man säga. Men nu är det på webben så tar vi miljoner, miljarder människor om vi vill. Men liten analys på det då, det är att ungefär 60% säger att man kommer att satsa på sin e-handelsplattform de kommande åren, vilket är väldigt spännande. Ja, verkligen. Och vilka var de största interna utmaningarna som man ser B2B? De största interna är att man har gamla IT-system och man har svårt att koppla ihop dem. Oj, och de externa utmaningarna, vilka var de största? De största, jag kan säga det var 50% som sa just de där interna, men här var det delat första plats faktiskt på 27% på både då kostnaden att vinna nya kunder och 27% för att man har svårt att hänga med helt enkelt den digitala förväntan hos kunderna. Oj. Och analysen från oss då blir väl att man kan förstå frustrationen om man sitter i en situation där både förväntningarna på snabba releaser av nya grejer finns. Samtidigt som man sitter fastlåst upplever man och att det är både dyrt och långsamt att göra saker. Den blir ju väldigt jobbig. Verkligen. Ja, veckans e-handelsstjärnor, lite spotlight på dem, vilka tar upp där? Nej, men jag tycker en ny e-handelsstjärna på inreden är Rusta. Grattis och kul att ni också är ute på nätet med e-handel. Och de upplevde sig en väldigt positiv start här så, med siffror som ökar dag till dag och har överträffat allas förväntningar. Och då har de inte ens gjort någon marknadsföring ännu. De har förvisso varit live 3 veckor bara, men ändå, grattis. Har du något exempel? Ja, Kjell & Company som jag har jobbat med. Jätteroligt, Unified Commerce ska jag säga. De har varit igång med e-handeln en tid och även i sina butiker. De har ett hundratals. Nu tar de steget in i samarbete med bensinstationerna Circle K. En del av sitt sortiment kommer att finnas på bensinstationer. Jättespännande. Jag tycker det är smart och det är också lite som vi sa, som ett tips tidigare att leta efter samarbeten inom e-handeln. Verkligen. Det här är bra exempel. Tänk utanför sin box då. Verkligen. Vi har ju också logistik exakt. Ja. Och kanske ett ämne som är lite glömt, returer. Trots att faktiskt e-handlare idag hanterar ungefär 30% returer. Så vi träffade Reclaimit och vi pratade med William Andreas. Och här har vi lite klipp på det som vi ska visa hur det går till med retur. Titta. En konsument vill göra en retur så går de in på din sajt. De går in i Reclaimit som är en iframe på sajten, registrerar returen. Samtidigt man gör det, då skapar vi upp en returorder hos ditt lager. I VMS:et. Så att när paketet sen kommer in till lagret så behöver man bara jobba i ett system för att göra allting. Kunden får istället för att behöva skriva ut en retur, en fraktsedel och liknande. Ja. Så allt kunden får är en QR-kod. QR-koden tar de till postombud, blippar, där trycks fraktsedeln ut, sätts på paketet som skickas iväg till lagret. Väl på lagret
I och med att vi har registrerat den här returen innan, att vi vet vad som kommer komma in, så har vi kontroll på det. Vi kan mäta hur mycket bemanning vi behöver efter hur många paket som är på väg in. Och framförallt, kan man sälja varan innan man har fått tillbaka den? Ja, du kan redan när den lämnas in på posten. Lägg ut den till försäljning. Varför ska du vänta tills den kommit in? Det enda det tar är 2 dagar längre att skicka ut den till nästa konsument. Mm. Jag skulle hemskt gärna veta om man kunde skicka dem P2P returns. Ja, det har varit faktiskt snyggt. Ja. Det är framtiden. Ja, det är framtiden. Peer-to-peer returns. Okej. Ja. Bengt, vad är det för analys på det här? Nej, men jag drar ju 2 slutsatser direkt då. Det ena är att man har pratat länge om checkout i kassorna. Mm. Att man så checkar ut. Mm. Och det antyder som ordet då anspelar på att processen slutar där. Mm. Men det är ju egentligen där kundresan börjar. Mm. Att man har fått en kund. Mm. Så man får inte glömma den delen. Det andra är ju att man får inte glömma att 40% av kunderna är beredda att betala faktiskt för premiumalternativ på returen. Så här tror jag, istället för att det ska vara sånt negativt prat som det varit under lång tid kring returer, att det kostar pengar, kunderna är missnöjda, så kan man ju vända på det och se det som en affärsmöjlighet. Ja. Där man kan erbjuda alternativ, man faktiskt tjänar pengar på returerna och kunderna får bättre service och blir mer nöjda. Mm. Så det finns väldigt stora ljusglimtar inom det här, plus att det då kommer nya tjänster man kan använda som Reclaimit här. Så. Ja. Och lite breaking news ska vi avsluta med nu. På temat det här faktiskt. Vi har tagit reda på vad Amazon tjänar de här pengarna på. Som bara rullar in åt alla håll och kanter. Ni kanske har sett den här scrollfunktionen. Så vad är hemligheten? Vad tjänar Amazon pengarna på? Ja, det stavas faktiskt bara 3 bokstäver. AWS. Och det står för Amazon Web Services. Och det är? Det är alltså något så tråkigt som drift. Man driftar. Ja, man alltså driftar. Datorer, servrar som står och driftar andras IT-lösningar, inte ens sina egna. Mm. Och bara så man får en liten fantasi kring det, eller en vision, det är att 100 miljarder av deras vinst kommer från drift. Och det är alltså över 60% av hela deras vinst. Mm. Och man förväntar sig att den här siffran ska dubblas inom ett par år. Mm. Och inte nog med det, i år redan så förväntas hela vinsten komma från drift och inte från deras kärnverksamhet e-handel. Det här är ju egentligen omöjligt att kopiera, men vad kan e-handlare lära sig av? Jo, det man kan lära sig är att från början var ju Amazons affärsidé inte alls det här, utan den kom längs resans gång. Som en stödtjänst som man skapade. Och det tror jag många e-handlare kan ta med sig, att visst, man måste ha kärnverksamheten, den ska funka, men titta på vad kan vi ha för stöd och kringtjänster som vi kan tjäna pengar på. Som exempel med returer skulle kunna vara en. Verkligen, och ofta är det kanske inte säkert att man är en, utan det kan vara flera stödtjänster som kan tjäna pengar på också. Så det tar man med sig därifrån, tycker jag. Härligt, så tar vi helg. Det gör vi, hej!